Då ska vi se. Augustpriset 2021 i kategorin Årets svenska fackbok tilldelas Dolda gudar, en bok om allt som inte går förlorat i en översättning av Nils Håkansson, Nyrstedts litteratur. Ja, det var lite längre än vad jag hade tänkt här kanske. Jag hade nog inte skrivit någon bok alls om Ingrid, min hustru, satt och såg åt mig att göra något av alla de här gamla översättarna jag satt och pratade om vid filmjölken varje morgon. Sen började jag skriva en bok som inte var så bra egentligen. Den var lite för tramsig, tyckte vissa som då styrde upp den. Lars Kleberg och Harald Hultqvist var någon slags ofrivilliga redaktörer för den här boken. Sen, min stora bedrift var väl att jag lyckades lura Gunnar Nierstedt att ge ut boken sen också. Sen ska jag förstås tacka alla översättare som vars liv jag har parasiterat på i den här boken också. Tack!